Pia-Maria Albeck, jag har varit projektforskare inom akademihistorikprojektet Åbo Akademi 100 år. Och då skrev jag ett kapitel om Alma Söderhjelm och Severin Johansson. Jag heter Maria Lassén-Seger och jobbar vid Åbo Akademis bibliotek. Vi kan börja säga att nu sitter vi då här i en av de här byggnaderna som var centrala när det gällde Åbo Akademis framväxt. Det stämmer, vi sitter i Humanisticum eller det så kallade Dahlströmska palatset. En patriciervilla som skänktes till Åbo Akademi då av den förmögna Åbo-släkten Dahlström. Och det var ju här då som i det här huset som Åbo Akademi egentligen grundades. Mm. Det här Åbo Akademi, innan Åbo Akademi grundades, så för sig gick det en vetenskaplig verksamhet kan man väl säga. Det fanns sommarskolor som ordnades från 1913 framåt. Vad var det här för typ av verksamhet? Jo, det stämmer. Alltså de akademiska sommarkurserna kallades de. Och de började då arrangeras som sagt från 1913 och fram till 1919 så arrangerades de då varje år med undantag för 1918 på grund av inbördeskriget. Och det som det var fråga om så var ju ett slags akademins prototyp kunde man kanske säga. Och någonting som liknar våra dagars sommaruniversitet. Mm. Också ett slags fortbildningsmöjlighet för... Exakt, en fortbildningsmöjlighet för landets ungdom. Det här framhölls ofta alltså för dem då som hade gått i läroverk och tagit studenten och för skollärare och så vidare. Mm. Och de var ju väldigt populära de här sommarkurserna. Mycket välbesökta, också mycket uppmärksammade. De stod ju för en väldigt pompa och ståt alltså den här tiden före akademins tillkomst. Man höll regelrätta inskriptioner i gamla akademihuset i solennitetssalen. Och där framträdde sångare, det var blomsteruppsättningar, det skickades hälsningar från när och fjärran, telegram från professorskretsar i Helsingfors till exempel, diktrecitation bjöds det på och sen då förstås inskriptionstalet som sommarkursernas rektor höll. Och det var då Severin Johansson som sedermera kom att bli den första professorn i matematik vid Åbo Akademi. Mm. Och han var visst också rektor för Åbo Akademi. Han var också rektor. Ja, han var också rektor för Åbo Akademi. Inte den första utan den andra rektorn. Mm. Så det här nätverket av kunniga och bildade människor och det här ceremoniella som man byggde upp, det var en stor del av att skapa ett universitet. Ja, visst var det det. Det handlar ju mycket om att bygga upp ett slags auktoritet kring akademin genom dess professorer och genom de här ritualerna, de akademiska ritualerna som man utövade. Och det var särskilt tydligt just förstås i samband med de här inskriptionerna. Men också i övrigt egentligen i pressen så uppmärksammades ju allt som gjordes vid den tidiga akademin och före det i samband med de här akademiska sommarkurserna. Mm. Så utförligt, mycket noggrant. Allt, man följde allt i själva verket som pågick och rapporterade i detalj. Mm. Och Pia Albeck, du har ju tittat närmare på några av de här förgrundsgestalterna eller några av de här centrala gestalterna när det gäller att vad heter det, bygga just upp auktoritet och att bygga en akademi. Och det är dels Alma Söderhjelm och sen också Severin Johansson. Pia, du har intresserat dig för professor Alma Söderhjelm och hennes roll när det gäller uppbyggandet av Åbo Akademi. Kan du berätta mer?
Alma Söderhjelm, så, alltså när det gäller grundforskningen om Alma Söderhjelm, så hade den ju utförts av Maria Engman, framförallt i hennes doktorsavhandling, som är ett väldigt, väldigt rikt, väldigt utförligt verk om Alma. Och sen har ju Bo Lönnqvist då 2013 följt upp med en monografi om Alma Söderhjelm, som också har varit en väldigt god källa till kunskap. Det jag har gjort är att gå vidare och anlägga en del nya perspektiv på Alma Söderhjelm, inte minst alltså ett intersektionellt perspektiv där jag läser henne i termer av kön, klass och också rörlighet i själva verket. Och där kommer jag in då på en del fransk filosofi, fransk teori, Gilles Deleuze och Félix Guattari. Och deras idé om territorialiteter. Mm. Och det som ju då kommer fram är att den här väldigt starka mobiliteten hos Alma, det har ju naturligtvis varit känt tidigare också, att hon bodde ju på tre olika ställen, i Åbo, Stockholm och i Paris, och reste ständigt mellan de här länderna. Men det blir intressant att läsa henne, förstå henne just så här i termer av det här begreppet mobilitet. Och vad det innebär också för hennes auktoritet som vetenskapskvinna. Mm. Alltså hur den här mobiliteten är med om att forma den här vetenskapliga auktoriteten. Och då kan man tänka vidare kring hur hon rör sig mellan olika genrer, olika, alltså dels mellan vetenskapliga genrer och skönlitterära genrer och vad ska vi säga, reportage, kolumner och så vidare. Mm. Och är ju oerhört produktiv. Mycket, mycket produktiv. Och inte bara när det gäller det rent vetenskapliga, utan också på många andra sätt. Nej, verkligen inte. Alltså hennes vetenskapliga produktion är ju synnerligen stor. Men hon publicerar ju också romaner, skådespel, lyrik och självbiografier, biografier och så vidare och så vidare. Mm. Och en massa, alltså, som sagt, kosserier, kolumner och så vidare och så vidare. Ja, en mycket skrivande människa, kan man säga. En ytterst skrivande människa, alltså man häpnar ju som läsare idag att hur hon överhuvudtaget klarar av det här. Alltså den här oerhörda mängden publikationer. Mm. Och samtidigt det är rätt så avancerade, alltså nöjesliv som hon var engagerad i samtidigt. Mm. Och detta pendlande mellan olika storstäder. Dessutom led hon ju av ekonomiska bekymmer allt som oftast. Så hon hade verkligen, verkligen mycket att klara av, så att säga. Ja. Och det, den här, vad ska jag säga, det här engagemanget och den här energin, det kanske också krävdes för henne, eftersom det var inte så vanligt att kvinnor tog plats i samhället på den här tiden, så som hon gjorde. Allt annat. Alma Söderhjelm, så hon var ju då en av Finlands första kvinnliga doktorer och blev ju Finlands första kvinnliga professor i och med sin professur i allmän historia här vid Åbo Akademi, som ju liksom de andra professurerna var en donationsprofessur. Mm. Men det var ju då en så kallad extraordinarie professur som var knuten uttryckligen till hennes gärning här och som sen då inte återbesattes när hon gick i pension. Alltså det här lämnades öppet när hon tillträdde, alltså frågan om återbesättande. Eller det skrevs i själva verket in att den följer henne enbart. Mm. Ägnar professorer sig på den här tiden också åt undervisning? Det gjorde de, för det fanns ju egentligen nästan inga andra lärare än professorerna. Mm. Alltså, vi har kanske svårt att tänka oss idag hur oerhört liten akademin var. Ja. Alltså, lärarna var ju professorerna. Mm. Att det fanns ju så gott som ingen annan anställd personal utöver dem. Mm. Hur var det då med hennes samtida Severin Johansson, professor och rektor? De var inte särskilt förtjusta i varandra, har jag förstått.
De var inte särskilt förtjusta i varandra, nej. De var ju, man kan ju säga att de var varandras motsatser. Mm. I allt. Severin Johansson kom ju från väldigt enkla förhållanden på den åboländska landsbygden, från Dalsbruk, och hade ju då arbetat sig upp verkligen. Och han hade ju också, han var inte särskilt förtjust i humanistiska vetenskaper. Han var ju då matematiker, utpräglad, hade ju en utpräglad empirisk naturvetenskaplig syn på vetenskapen. Vidare så representerade han ju ett utpräglat nyttotänkande. Mm. Att den utbildning som skulle ges vid akademin skulle komma samhället till nytta. Mm. Dessutom så arbetade han ju starkt, alltså alldeles för, han var alldeles för engagerad, ansåg ju många, i det här med att finansiera akademins verksamhet. Det är ju omvittnat hur han, bland andra Alma Söderhjelm själv, berättar ju om det här, hur illa hon tog vid sig när han ville diskutera pengar med henne. Att hon menar att man kunde ju inte liksom någonsin träffa honom utan att han genast tog upp den här frågan om pengar och att det behövdes mera pengar till akademin. Så att han har ju fått, alltså en del av hans eftermäle är ju det att dels att han var diktatorisk, oerhört auktoritär, att han hade en svår personlighet. Ett lynnigt humör, och att han talade alldeles för mycket om pengar. Men sätter man in det här i ett intersektionellt perspektiv, som jag då har gjort, där man beaktar faktorer som klass, kön och också i det här fallet geografi, så kan man ju framhålla att naturligtvis talade Severin Johansson om pengar. Mm. Alltså han hade en sådan bakgrund där han visste vad det innebar, vad saker och ting kostade, att ingenting kom gratis. Och han bar ansvar för universitetet i egenskap av rektor. Så utgående från den forskning som har gjorts under de senaste, ska vi nu säga, 20-30 åren inom humaniora, alltså den här, där man då har tagit fram den här intersektionalitetsteorin. Och man läser Severin Johansson genom den, och likaså Alma Söderhjelm i själva verket, så står det ju klart att naturligtvis talade Severin Johansson om pengar. Han gjorde mer av en klassresa, skulle man idag kanske säga. Absolut. Severin Johansson gjorde en väldigt tydlig klassresa. Och det här kunde ju också, kan man tänka sig, ha gjort sig påmint i hans sätt att fungera och vara överhuvudtaget. Inte enbart i och med att han talade om pengar, utan att han var brysk och så vidare. Han var säkert utsatt för en väldigt, väldigt press, kan man tänka sig. Bevisligen var han ju det. Och han bar ett tungt ansvar också för att få. Han bar ett tungt ansvar, absolut.